Hej på vänner, Fredrik här med en ny video. Och i den här videon så tänkte jag ta upp lite hur jag tänker när jag ska installera i husbilar. Vad har jag för batteribank? Vad behöver jag ta hänsyn till? Vilken effekt tar jag ut ur förbrukare i husbilen och så vidare? Det behöver vara en liten balans där. Vad har vi för laddning på vår husbil? Solcellspaneler, generatorn, laddstolpe, elverk och lite grejer. Ja. Det är vad jag tänker ta upp. Hur jag tänker när jag ser på balansen i husbilen. Så är det något som intresserar? Häng med så kör vi! Ja, sådär. Ja, det jag tänkte ta upp i videon är kanske lite förklaring hur jag tänker inför en installation. Vi behöver titta på vad har vi för batteribank, det vill säga vad har vi för modeller, vad har vi för kapacitet, ampertimmar i bodelsbatteri, vår batteribank så att säga. Har vi litiumbatterier eller har vi blybatterier? Där brukar jag titta på direkt då och se vilken kapacitet vi har i vår husbil. För det är lite, hur ska jag säga, oklart. Om vi säger att vi har blybatterier i vår husbil som bodelsbatterier. Vi kan ha ett, vi kan ha två stycken. Och låt säga ett vanligt fritidsbatteri på 75 ampertimmar. Nu pratar jag om blybatteri. Och så sätter vi då det här ihop med ett annat batteri. Parallellkopplar. Så får vi ut dubbelt så mycket, 75 plus 75. Det är alltså 150 ampertimmar. Det är lite fel att säga att jag har 150 ampertimmar för mina bodelsbatterier tillsammans. För att ett blybatteri får vi inte nyttja, ladda ur mer än 50%. För då skadar vi batteriet. Det vill säga alltså, har vi 150 ampertimmar i vår batteribank och vi har blybatterier, då har vi egentligen bara 75 ampertimmar. Så att det där behöver man ta i beräkning lite, för att ett blybatteri behöver underhållladdas. När det kommer ner till 50% av urladdning så behöver den laddas upp igen. Så den behöver liksom jobba här från 50% och 100%, 50% och 100%. Där har vi kapaciteten, för annars så skadar vi blybatteriet. Har vi därav litiumbatterier, där har vi en helt annan teknik bakom. Där behöver vi inte underhållsladda heller överhuvudtaget. Den tar inte skada, den laddar inte ur sig själv, den har ingen urladdning, litiumbatteriet som blybatteriet har. Och ett litiumbatteri kan vi ladda ur hur mycket som helst egentligen. Den är väldigt snäll på det viset att vi kan missköta det många gånger. Vi kan ladda ur det till 10% kvar. Så att där bör man liksom skilja från bly- och litiumbatterier på grund av det tänket och att ha en förståelse över vad egentligen var min batteribank, hur mycket jag kan använda dem. Blybatteriet behöver underhållsladdas. Ställer vi ifrån bilen, husbilen en stund och det är frysgrader ute, så kan blybatterierna frysa sönder på grund av att de inte har underhållsladdning. För det som händer är att syran i blybatteriet då separeras ifrån vattnet och vattnet fryser. Har man underhållsladdning i blybatterierna, konstant underhållsladdning då, så blandas det här. Och det fryser inte. Så att det behöver man ta lite aspekt till. Låt säga att vi ska installera en växelriktare. Vad är en växelriktare? Jo, det är en komponent som gör våra 12 volt till 230 volt. Så egentligen kan vi ju ta med utrustning från hemmet då, där vi har 230 volt, så här stickkontakt då, och använda oss i husbilen när vi frikampar till exempel. Och jag har fått frågor angående just det. Varför installerar inte jag 1000 watt växelriktare, 2000 watt och så vidare. Och där är också den här saken att tänka balansmässigt på vad jag har för kapacitet, batteribank i bilen.
Hur många ampere timmar har jag där? Och om jag installerar en växelriktare på 2000 watt så säger jag. Så har vi effektlagen att titta på. Teoretiskt då så är det P är lika med U gånger I. P, effekten, låt säga 2000 watt, är lika med U, volten, 12 volt som vi har, gånger amperen. Då får vi göra om den här ekvationen och ta 2000 watt delat i 12 volt. Och då har vi en otrolig amperestyrka att ta hänsyn till, runt, vad kan det vara, 160 ampere. Teoretiskt då. Och 160 ampere, om du drar då 2000 watt i effekt, drar ur ditt bodelsbatteri väldigt fort. Och samt att du behöver alltså ha kabelarier som är otroliga för att kunna hantera den här amperen på ett säkert sätt. För annars så blir det värme i kablarna och till slut så börjar det brinna, helt klart. Så att där har vi balansen. Jag installerade en växelriktare och jag brukar rekommendera att göra det med installera den på 300 watt. 300 watt räcker gott och väl till en luftrenare till exempel som vi kan sätta in. Eltandborstar. Vad finns det mer? Ladda laptopen och så vidare. För det räcker till. Annars behöver vi tänka till väldigt mycket på att överdimensionera och dimensionera därefter efter det effektuttaget. Så ni förstår den här balansen, det här tänket. Visst, det är jättebra att ha 2000 watt att kunna plocka ur. Men vi tar slut på bodelsbatteriet direkt. Växelriktaren är ju bra när vi är ute och frikampar och inte tillgång till laddstolpe och så vidare. Och om man nu har behov av så stor effekt att ta ut när vi är ute och frikampar, då ska jag rekommendera ett elverk. Dra igång elverket ute, koppla in i husbilen. Därav så kan ni ju ta ut 230 volt i era uttag i husbilen. Elverket representerar ju precis som vilken laddstolpe som helst, eller om ni står vid en camping eller så vidare. Man får ta hänsyn till vilken effekt det här elverket levererar då. Men drar man igång det här elverket så kan man ju då nyttja saker i husbilen på ett helt annat sätt effektmässigt då. Det man behöver tänka på, det vill jag ju gärna göra en liten heads up, att man tar hänsyn till människor runt omkring en, för att elverk, det låter och brummar. Men när man är ensam i skogen så absolut, dra igång den och du kan drifta mycket i din husbil som värme, tekokaren och så vidare. Det man behöver titta på elverkets effekt då, så att den levererar, samt att du kan ju ladda batteriet, dina bodelsbatterier, om du drar igång ett elverk då. Så det är bara ett litet tips om man nu vill ha mycket effektuttag i husbilen då. Med en växelriktare eller vad man nu kan använda för förbrukare i husbilen. Men tänket att ha en balans, att titta på hur mycket förbrukare jag, hur mycket effekt jag använder och har jag för batteribank. Det behöver vara en balans däremellan. Så att man inte har jättemycket förbrukare, jättemycket effekt och sen en liten batteribank. Ja, det säger sig självt. Slurp! Så är det slut. Ja, vad har vi för laddstationer egentligen? Laddmöjligheter i vår husbil? Jo, vi har ju som sagt var generatorn när bilen är igång och vi åker. Och generatorn då ska ju då ladda batterierna, både startbatteriet och bodelsbatteriet. Men saken är ju den, jag har ju haft en video förut då om just den här saken om smart generatorn. Den är inte så smart. Så min rekommendation egentligen för att få en bra laddning till våra bodelsbatterier, det är att byta generatorn till en som inte är smart generator. Eller installera en DC-DC-laddare. Och det har ju andra videos som berättar och förklarar mycket om just smartgeneratorn. Och det som är också, har vi bodelsbatterier med litiumbatteri som bodelsbatteri, så är ju det ett måste också. Att vi ska ha en konstant laddspänning till att ladda bodelsbatteri, om det är litiumbatteri. Så en DC-DC-laddare är att föredra där.
Vad har vi mer då? Jo, solceller på taket. Laddar ju våra batterier. Vi kan ha elverk som jag nämnde. Och vi kan ha laddstolpar då, som vi har 230 volt in. Som då aktiverar vår vanliga batteriladdare som går på 230 volt. Då. Och den i sin tur laddar våra bodelsbatterier. Ja, sådär. Då var det lite det som jag tänkte jag skulle lämna som information. Hur jag tänker när jag ska göra en installation. Det säger jag kanske en växelriktare då, som omvandlar 12 volt till 230 volt. Så vi kan använda oss av hemmets utrustning. Då. Och varför inte jag tar en som är 2000 watt? Varför jag hellre går ner på 300 watt? Och skulle jag nyttja en stor effekt, så då vill jag gärna dra igång elverket istället. Så är det. Det var liten information. Hoppas det ger er något där ute. Just den här balanstänken. Hur mycket batteribank har jag? Och har jag blybatterier? Behöver man ta hänsyn till det? Ja, det kanske inte är så mycket kapacitet egentligen. För att hålla batterierna fräscha så behöver jag inte dra ur blybatterierna mer än 50% innan vi börjar ladda dem igen. Har man litiumbatteri, ja då kan vi nyttja ända ner till hela 90%, så vi har 10% kvar. Den är mer snäll på det planet, litiumbatterier då. Så vad har jag för batteribank jämförbart med det effektuttag jag har i husbilen då? Ett balanstänk där. Vad har vi för laddstationer, solceller, elverk, bilens generator och våran vanliga laddstolpe så att säga. Och det är de sakerna som är. Vi har olika batteriladdare i husbilen. 230 volts batteriladdaren. Den går igång och laddar bodelsbatterierna när vi kopplar in ett elverk eller kopplar in bilen till laddstolpen. Solcellerna, den laddar ju bodelsbatterierna via en solcellsregulator. Och då finns det antingen MPPT-regulator eller en PWM-regulator. Och vill ni gå mer in på det och undra vad det är för någonting, så kan ni se mera. Jag har gjort en video som förklarar skillnaden mellan de här två regulatorerna då. Och sen just den biten som är generatorn då vid färd. Det har jag också tagit upp då, den laddstationen som jag kallar det för då, som vi har i bilen. Och där bör man ju titta lite då på vad får jag för laddning från generatorn? Får jag så det räcker till för att ladda min batteribank? Eller som sagt var, så har vi ju haft, som jag också förklarade i den här videon, just det förhållandet att stora förbrukare som kylskåp till exempel under färd drar ur batterierna. Batteriladdningen blir inte till på grund av smartgeneratorn. Men kolla lite mer på den videon som jag visar här. Och de här sakerna, det är lite det här tänket som jag tänkte dela med mig av. Hur jag tänker när jag gör en installation, till exempel av en växelriktare då. En inverter, converter då, eller vad man vill nämna då. Och den är ju den saken att den gör ju om då 12 volt som tar från bodelsbatteriet till 230 volt. Ja, det var allt för mig den här gången. Lite information, balanstänk vid installation, hur jag tänker. Sen finns det säkert andra som har jättebra tankar och förslag och saker som de tänker till med när vi gör installationer. Men det här är en liten huvudgripande, objektivt titta på det. Då får vi många gånger se också och känna, oj vad mycket jag använder egentligen i effekt. Och vi kan alltid använda oss av effektlagen då. P är lika med U gånger I. Det är en teoretisk ekvation. Sen behöver man ta hänsyn till kabelarea. Vi behöver ta hänsyn till hur långt det är ifrån förbrukaren som vi ska installera till bodelsbatteriet med. Så det är mycket aspekter. Men självklart, teoretiskt så kan man titta lite på, oj, ja men vänta här nu. Jag har 2000 watt här, en tekokare. Om jag nu skulle drifta den via växelriktaren som är på 2000 watt, så jag kan ju göra det. Då blir det ett ampereuttag som är väldigt högt och det kommer att säga slurp och bodelsbatteriet är slut. Men som jag sa, 2000 watt delat till 12 volt.
Ja, vi har en 160 ampere att ta hänsyn till. Och det är den här stora kabeln, Arien. Och ja, så är det. Hoppas jag har förmedlat lite tankar. Och kanske har gett lite svar på era frågor. Ja, så där mina vänner. Det var allt för den här gången. Om som sagt var, kommentera jättegärna det här. Jag bara älskar att få kommentarer på det. Och man kan ha en diskussion och en dialog via kommentarsfälten. Tycker ni om videon, gärna tumme upp då. Och som sagt var, vad brukar jag säga? Jo, ta hand om varandra och kör snyggt där ute. Tills nästa gång, hej på er!